Annat med det här pågåtåget. Och jag ska med någon buss härifrån, linje 10, upp mot Kyrkoköpinge. För att det är så uppe vid hållplats Acka så har det nyligen tillkommit ett nytillskott. Bara ett test in shape, men ändå ett litet nytillskott till kollektivtrafiken här i Trelleborg. Som jag tänkte ta en liten titt på. Okej, så jag är på bussen nu. Än så länge är jag helt ensam här. Men jag är på väg i alla fall, linje 10 mot Kyrkoköpingen. Jag ska upp till hållplats Acka. Och ja, det jag berättade om innan, det är att det finns en självkörande buss där. En buss helt utan förare. Ja, inte helt utan, det är en som är utbildad busschaufför som är med. Men som bara griper in ut i fallet. För det mesta så kör de själv. Inte så snabbt där mot 18 km i timmen i toppfarten. Men ändå, det är det jag ska åka och ta tid på. Så antagligen är det väl typ en 7-8 minuter till Acka härifrån. Och det är därifrån jag ska utgå i alla fall. Jag vet inte riktigt hur det ser ut där, så jag får väl se. Okej, så jag är framme på Acka nu. Man tittar upp där, Trelleborg Acka. Det är precis utkanten av Trelleborg. Men om man går bort här en liten bit så hittar man en annan liten refug här. Och en väldigt liten busshållplats faktiskt. Men här står det i alla fall. Jag vet inte, ni ser det. Jag hoppas vi ser det. Så, linje 7, självkörande buss. Så... ja, det står här också att det är en hållplats för en självkörande buss och det där. Skannas QR-koden och ja. Så det är den, jag vet inte när den kommer. Jag har inte sett någon tidtabell för det, så jag tänkte bara vänta här sen den kommer upp. Det verkar vara helt nytt det här bara för den här bussen liksom. Man tittar, det är liksom en gata där det tar bara stopp här liksom. Det är verkligen ingen mer sak. Så svänger den runt där och kör bort. Jag vet inte vart den tar vägen. Okej, så ja, den kör iväg där. Lite så här tankar om den. Det går ju inte snabbt. Det är en observation egentligen. Man skulle liksom på en del sträckor nästan kunna gå fortare än den. Och jag är vid hållplatsen Acka Bistro heter den. Så, ja. Men i alla fall, jag har varit med om en liten nödbrottning här också. Det var bara en liten skåp. Vi stod lite för nära. Så bussen antagligen var det väl backspegeln som den reagerade på, så den bromsade. Så det är tur att det finns med en målbusschaufför som kan köra vidare manuellt istället med Xbox-kontroll.
men jaja. Det är så det funkar. Så jag tänkte bara vänta här tills bussen kommer tillbaka. Sen ska jag åka med den tillbaka till Akka igen. Så får jag se hur jag gör om jag låter det vara som jag ska åka med den till. Och sen till sak jag tänkte på. Det är där med, det är verkligen inte långt med hållplatserna. Jag kör ju på Ackenrådet här. Så det finns 6 hållplatser här som ni ser på skylten. Det är Akka Norra, Akka Träffpunkten, Bistro, Gårdskarlen och Södra. Men liksom jag står ju på Akka Bistro, den här är en hållplats. Och liksom bara där borta, det som zoomar in lite. Det där är nästa hållplats på. Alltså den är då Akka Träffpunkten. Och om ni zoomar in, det blir solen lite dum här. Men ni ser där också, där är Akka Gårdskarlen också. Det är ju verkligen inte långt, men jag fattar liksom det. Jag vet inte, någon, om jag nu skulle ge ett slag på liksom något förbättrade, så skulle det någonstans vara liksom om ni själv kan registrera liksom hur, om det står någon passagerare på hållplatsen och i så fall inte stannar. Liksom. För som jag gör nu så stannar de vid varenda hållplats oavsett. Kanske en stoppnapp inuti liksom, som ja, så bussen kan välja själv när den ska stanna och så. Det beror på också. Körde den iväg så, och jag ser också att en liten bit bort så kommer min buss linje 145 mot Svedala som jag ska med, och sen så blir det tåg hem därifrån. Jag snackade lite mer på bussen också om vad jag tyckte om den. Okej, det var lite mycket folk på bussen så jag valde att inte riktigt snacka där, men jag kan snacka nu i alla fall istället. Och ja, som jag sa innan, nu ska jag spåna här. Ja, det går inte så jättesnabbt. Det står på Trelleborgs kommuns hemsida att de bara skulle gå 18 km i timmen. Det kändes nästan som mycket ännu långsammare som man hade nästan kunnat gå i kapten. Om man ville på rätt många ställen. Sen också jag märkte det, liksom, det krävs ändå en del. Den är inte helt 100% automatiskt, utan det är på 2 ställen där det finns som liksom måste manuellt trycka igång det, som Jan och personal måste göra det. Vi ser vad på mitt tåg går, det är 11:27. Så det bör väl dyka upp här alldeles strax. Det är lite efter den här självkörande bussen. Det ser konstigt ut från insidan ser ut som nästan vilken buss som helst. Eller inte riktigt, den är väldigt liten inuti, men det ser inte så speciellt ut ändå. Ja, det var allt vad jag hade för idag. Vi ses i nästa video.